Ja, idag ska vi gå igenom och titta lite närmare på Perfekts enklare betesputs KJ. KJ är ju framtaget för att gå till de mindre traktorerna. Alltså traktorer ifrån 34 hästar och uppåt. Ja, om vi nu tittar under här så kan vi ju alltså se rotorn, den som är 140 mm tjock, och där sitter ju hammarslagan, och i det här fallet så sitter det ju 22 stycken hammarslager som pulveriserar gräset, och så kastar den gräset över den bakre rullen. Så att rullen packar ju inte ner gräset, utan den ligger uppe på och förmultnar mycket bättre. Den har ett bultat trepunktsfäste, men den går ju alltså att komplettera med en hydraulisk sidoförskjuten trepunkt. Den här väger ju inte mer än upp till 400 kilo, så att alltså en mindre traktor kan bära den och få lyckas att driva den. Här innanför sitter ju drivremmarna, i det här fallet är det tre stycken, som sitter skyddade innanför kåpan. Och sen är det ju smörjkopp utanför som man inte behöver montera bort eller så vidare. Jaha, nu har vi gått igenom KJ-modellen där. Och vi har ju en hel mängd med olika Perfekt maskiner här. Så att det är ju bara att gå in på Nordfarms hemsida och boka en demo om ni vill se mer av den. Lycka till!